Nummer 4 Pollux Remington är blixtsnabb, men nummer 1 så trott är så pass snabb så han möjligtvis kan ta emot Pollux Remington. Winfrick lutar sig framåt bakom nummer 1 Zorro Trott. Flemming Jensen försöker bakom 4 Pollux Remington, men spetsstriden är avgjord. 1 Zorro Trott tar hand om ledningen och Flemming Jensen är illa ute. Försöker backa samtidigt som 7 Hannibal galopperar bort sina möjligheter. Ja, en överraskande inledning, Thomas. Ja, Zorro Trott var så pass snabb så han lyckades svara ut Pollux Remington. Flemming Jensen nu ute som första häst i andra spår. Vill ju ha en rygg, men så länge tempot är högt så kanske ingen vill gå från kön, och då sitter Flemming där han sitter. Tittar förtvivlat omkring dansken Flemming Jensen för att få hjälp att frälsas från den här förhatliga dödspositionen. Det är nummer 1 Zorro Trott har öppnat första 500 meter efter det snabba 1.12. Har med sig ryggen då nummer 5 Texas Zorro fram som 3 på innerspår. Nummer 2 Kiptanoj. Men Jim Frick där framme fortsätter. Det är ganska tufft tempo. Ja, det går ett jämnt hårt tempo. Stig Johansson med favoriten nummer 6 Alibaba i andra par utvändigt. Det är klart Stig inte vill lämna den här fina positionen. Tvingas ju göra det om det kommer någon från kö. Men ännu så rör sig ingen. Väg upp mot första varvet. Då är ett Zorro Trott. Har i ryggen 5 Texas Zorro. Bo Eklöf tittar över höger axeln. Ser att Stig Johansson sitter perfekt placerad. Men väljer ändå att gå ut utan på ledaren. Ledaren som har passerat varvet på 1.14. Ja, risken är väl att efter den här tuffa öppningen att nummer 1 Zorro Trott är trött. Bo Eklöf vågade inte sitta kvar. Får nu gå första eller sista varvet utan draghjälp. Det kan bli tufft även för nummer 5 Texas Zorro. 800 meter återstår, ett Zorro Trott nu med 5 Texas Zorro utvändigt i ryggen på ledaren 2 Kiptan och 4 Pollux Remington andra par utvändigt som 3 på innerspår 3 Knut Palema som 3 i andra spår 6 Alibaba, det är bakom också nummer 8 Kung Arthur Ahl som i sin rygg har 10 Space Time. Nu kommer första attacken och det är den knappa favoriten 6 Alibaba som är på gång. Ja, Pollux Remington började hissa lite nödflagg, Stig Johansson väntade så länge han kunde med Alibaba som ibland tycker jag har visat lite dålig stridsmoral, men han nu har han fått ett högt, fint tempo och det bör passa honom. Nummer 1 Zorro Trott är trött och sjunker som en gråsten genom fältet när de är mitt i den sista kurvan. Och 6 Alibaba kopplar ett litet grepp om ledande 5 Texas Zorro. Bakifrån försöker flera hästar där. En nummer 8 Kung Art Royal. Längst till vänster 10 Space Time. När upploppsklockan ringer och Färjestads kort upplopp återstår så är det 6 Alibaba som har greppet. Stig och Johansson är orolig. Kikar sig över axeln. Ser att det kommer hästar ut i banan. Där är Space Time. Där är på återkomst. Kommer det Pollux Remington, men 6 Alibaba vinner V75 avdelning 1. Stig H. Johanssons 14:e V75-seger för året. Men varför är det en fälla, Thomas? Ja, innerspåret är ju en fälla så tillvida att får man inte ledningen så har man sällan en chans att ta sig ut i andra spåret heller, utan man fastnar invändigt. Och det är ungefär det som håller på att hända nu när No Pale är fast invändigt bakom katapultstartande 4 Dawn Quick, som i sin tur har fått nummer 5 Sam's Bakerman över sig. Men det verkar som den danske ismannen Flemming Jensen har bestämt sig för att köra i ledningen. Galopp i kön är det för nummer 10 Son of Cleva. Ja, Torbjörn Jansson måste väl prova med nummer 5 Sam's Bakerman försöka få ledningen. Han gör det inte och nu kan det till och med så bli så att han blir avlöst som första häst i andra spår av någon som kommer på vägen fram. Det är Thomas Urberg. Ja, så kör nummer 7 Tahais Blue Soccer. Man började första 500 meter efter 1.13,5. När 7 Tahais Blue Soccer Urberg landar snett utvändigt med den ledande 4 Dawn Quick. Och så No Pale då. Illa ute i ryggen på ledaren hermetiskt instängd och dessutom ligger han på hårt, va? Han, som vi säger, pullar hårt. Ja. Han kusken får dra rejält i tömmarna för att få stå på honom. Det här är inte bra för att det brukar faktiskt ta lite extra på kraft för hästen. De är på väg upp mot varvning. Vi noterar att nummer 5 Sam's Bakerman har fått den fina positionen som andra häst i andra spår. Har bakom sig tredje par utvändigt 6 Ravenwood Runner. Drygt en 16 första varvet. Hur vill du kommentera det? Ja, det är ett hyggligt tempo. Vi ska komma ihåg att Färjestadbanan förmodligen är Sveriges snabbaste bana, men visst är det en bra tid. Nummer 9, bara bra andrahandsfavoriten, näst sist i andra spår, försöker en attack och försvar. Ja, det är taktik där i kön, man väntar på varandra, stöter i olika väder. Bland annat 5 Sam's Bakerman då, ett halvspår ut i banan, har rygg i ryggen 6 Ravenwood Runner. Bakom Ravenwood Runner också på gång, nummer 2 Gizmo. Men där framme ser ju Eastmanens häst, nummer 4 Dawn Quick, jättefin ut fortfarande. Ja, han har inte visat något som helst tecken på mattas. Flemming Jensen brukar ha hyfsat ork i sina hästar, men jag tycker att de kommer nu, och framförallt nummer 9 bara bra, går bra ute i spåren.
Första 500 meterna på sista varvet, inte bättre än drygt 1.18. Bara bra går, en enorm långsida. Men runda i korvkiosken nu i den sista kurvan där han också drar med sig bra gående nummer 2 Gizmo. På väg in mot upploppet 4 Don Quick i ledningen har utvändigt 7 Tahice Blue Soccer. 5 Sam Spakerman i tredje spår. 9 bara bra längst där ute har med sig 2 Gizmo. Här kommer de. 4 Don Quick är på väg och upp mitt i banan. 5 Sam Spakerman längre ut, 9 bara bra. Men fortfarande Flemming Jensen där framme med grepp. Med nummer 4 Don Quick som kommer att vinna loppet och åstadkomma dagens första lilla överraskning. Flemming Jensen vinner på V75. Till plankan som första häst för att sedan kunna släppa till Victor Tille och få bästa möjliga rygg. Och här körs det så stickor och strån ryker. Där invändigt ett bad boy som kommer att bli snuvad på ledningen av 2 Gide Palema. Diego Johansson kör på ren säkerhet i högerkanten på bild med 6 Victor Tille som nu kommer att glida fram till Gide Palema. Det är väl ingen tvekan om vad Björn Goop kommer att göra då, eller? Ja, det återstår att se, men jag har ändå en känsla av att Björn Goop hade den här taktiken att vinna spetsstriden för att sedan släppa till Victor Tilly. Men jag kan ha fel. Tempot första 500 meterna är 1.10 och då ligger ju egentligen Gide Palema. Alltså galopperar Gide Palema. Vad är det som händer? Ja, det var mycket märkligt. Jag har en känsla av att när inte Victor Tilly attackerade så slappnade Gide Palema av och så var det på ett ögonblick så att han snubblade till. Intressant situation också när Stefan Söderqvist som kör den grå hästen 3 Lukas Galant går ut i banan och släpper ut ett bad boy. Gentleman's agreement eller? Ja, så gör man. Det kallas för gentlemannaregeln faktiskt att innan 700 meter kvar till mål så gör man alltid så att man hjälps åt att runda en galopperande häst och sen återtar man sina positioner. Tempot första varvet så bra som 1.12. Ja, det gick ju väldigt fort första biten här och Stig Johansson hade tydligen tänkt sig att få sitta utanpå Gide Palema. Han attackerade inte för ledningen kort innan galoppen kom. De är på väg hem med 6 Victor till lugn avslappnad stil i ledningen. Han har tjänat över 9 miljoner i sin karriär hittills. Han är på väg mot sin 29:e seger i 36:e starten. Har med sig i ryggen ett bad boy som för dagen har Erik Berglöf i sulken. Erik Berglöf, kopiad Berglöf. Jag tror han är den 30:e kusken på den där nummer 1 bad boy, Thomas. Ja, det är fortsatt så att Anders Lindqvist kör efter den här principen att jag byter kusk så kommer the bad boy att trivas bättre med det och gå bra varje gång. Det har han ju gjort. Och kommer han ut så är det väl en andra plats som hägrar här. 500 meter kvar, tempot första 5 minuter på sista varvet, prick i 1.15. Då är det den finske fransman nummer 8 Genoså för dagen med Olle Goop i sulken som attackerar i tredje spår. 3 Lukas Galant, den grå hästen, går jättebra mellan hästar. Fram där bakom också nummer 5 Atas ACL. När upploppsklockan ringer för Färjestads 177 meter långa upplopp så är det Victor Tille med öronkappan kvar på huvudet. Stig och Johansson tittar åt höger. Han tittar åt höger, så drar han öronkappan, lägger in över växeln på nummer 6 Victor Tille som sticker undan. Genoså går bra. 5-8 CSL går bra, men Victor Tille joggar undan och vinner till publikens jubel. Han avslutar 13 sista varvet. Han har gjort det igen i joggande stil. Till vänster. Startkommandona är igång. Vi har skickat iväg den fjärde avdelningen med nummer 12 Origo Giant. Bra genom längst till vänster från sitt bakspår. Det är nummer 6 Spender Crown som har snabbast första biten. Försöker ta sig emot där invändigt av ett Subaru. Där är också 7 Naporino och så tar då Tony G. Nilsson. Upp favoriten 12 Origo Giant och försöker hitta en position ner i fältet. Men lyckas inte med det, kvar i tredje spår. Men det är 2 andra hästar till. Det är mycket krig om positionerna just nu. Och det ser ut som att Origo Giant trots sin fina start kommer att hamna bland de sista om inte han väljer att avancera tufft i spåren. Galopp var det för nummer 3 Belly Dancer. Det säger jag samtidigt som ett Subaru på väg upp mot första 500 meterna där. På tiden är en 17,0. Och då kommer ett hastigt avancemang från nummer 12 Origo Giant som är en fin häst. Men lita på att Bergsåkers Ulf Olsson tar emot honom med varma servetter. Ja, det är så att Tony G. Nilsson som kör favoriten nummer 12 Origo Giant inte ens gjort försök att köra för ledningen här utan får nöja sig med att få den här positionen snett utan på ledaren, det vi som kallar för dödspositionen. Under tiden hann ni kanske se att nummer 2 Compare galopperade bort sig. När det återstår drygt 1200 meter då med nummer 1 Subaru i ledningen. Favoriten 12 Origo Giant utvändigt i dödspositionen. De andra rest i andra spår hittar Ola Hansson en bra position till nummer 7 Naporino. Tempot är en 17,0. Inte speciellt tufft tempo. Det här klarar de här hästarna utan några större problem. Nummer 7 Naporino har ju visat på de senaste starterna att han kan avsluta väldigt vasst. Har nu fått en position i ryggen på favoriten då
över Yu Giant, som dock är så pass stark så han kan bli svår att slå trots att han får det sämsta loppet. 12-årig Yu Giant som tränas i Kalmar av Carl Magnus Sandgren, mannen som en gång i tiden tog fram elitloppshästen Markon Lepp. Sandgren fortfarande på semester nere i Provence, säkert i telefonen just nu när 700 meter återstår och ett Subaru leder under fortsatt halvpress av 12-årig Yu Giant. Nummer 8 True Max som smyger i ryggen på ledaren in med det där som 3 på innerspår, 5 Topaz Proline, och så håller 7 Naporine på att ge upp samtidigt som Vidkusk Frick smyger ut 8 True Max. 12-årig Yu Giant tycker jag 500 meter från mål är på väg att koppla lite grepp om ledaren. Uppenbarligen är det så att Origo Giant är en absolut undantagshäst, en av de absolut bästa förgörarna vi har i landet, trots att han inte har varit med så mycket i hetluften än, men visst är han stark. Det här kan vara en årgångsstopp. Nu får vi se om han har mod och kraft trots sitt tunga lopp att stå emot smygkörande med 8 Tromac, så galopperar också 5 Topaz Proline. Här kommer 12 Origo Giant och Tony G. Nilsson, 8 Tromac ut i banan till attack. Tony Nilsson är lite orolig, men det behöver han inte vara, för det här är en klasshäst. Det är en häst som kan vara rent av någonting för svensk travderby. Vilken uppvisning! 13,5 sista varvet. Imponerande! Eller första biten, favoriten Thomas? Ja, besvärlig kanske inte, men oerhört långsam. Och här är det inte för mycket för Jan Kihlström att göra annat att släppa iväg hela fältet och försöka ladda runt om dem istället. 2 Ligist Key försöker svara ut 4 On Air som är flygande. Och det är 4 On Air som tar hand om ledningen för nummer 7 Affe Hörda. Kantar, inte sist men tredje från slutet. Galopp in i kurvan, noterar jag för 6 Attilus. Ja, Kantar tappar 30, 40, 50 meter. Hur mycket kan han tappa, Thomas? Han är oerhört stark, så han kan tappa, framförallt om de kör fort där framme, vilket jag har en känsla av att man har gjort inledningsvis. Ja, det är korrekt. En 10,5 har jag första femhörningen väl avläst, Thomas. När nummer 4 On Air i alla fall får lugna ner lite grann. Har med sig ryggen nummer 2 Ligist Key, och så hamnar det då nummer 7 Affe Hörda illa till som första häst i andra spår. Som 3 på innerspår också nummer 5 Moment of Truth, som andra häst i andra spår, 8 Big Guy. Det intressanta är att Kantar är kvar på innerspåret, tappade många meter, men nu tvingas dessutom Örjan Kihlström backa, därför att hästarna utanpå honom som också öppnade långsamt har hållit in honom, så att Kantar inte först nu kommit ut i andra spår. Per Gunnar Johansson tränar Kantar, amatörtränare men proffs ändå vill jag påstå. Det säger jag samtidigt som ledaren passerar varvet på drygt 1.15 och attackerna kommer från i första hand nummer 9 Eldorado Lavec, en fin fyraåring också med siktet inställt på derbyt. Drar med sig där bakom nummer 11 UFO Brolan, och så kommer han då tuffande som tredje häst i tredje spår nummer 1 Kantar. Nu körs det i alla spår. Ja, och Kantar har fortfarande åtskilliga längder fram till ledaren, men nu har han i alla fall kontakt med fältet. Kommer att tvingas ut i ett fjärde spår här ganska snart, för Örjan måste fortsätta framåt. Vi pratar om V75-finaler och vilka fina lopp vi får se. Det här är ett kanonlopp. De har 16 meter kvar hem. 4 On Air fortfarande tryckt i ledningen. Håller 7 Förhörda på att ge upp utanpå ledaren. 9 Eldorado Lavec maler däremot vidare tillsammans med 11 UFO Broline. Där bakom ett Kantar, och nu är det ju långt fram till ledaren. Ja, Örjan måste nu ut i fjärde spår, och det kommer naturligtvis... Ja, där blir det strul dessutom framför honom. Ja, det var nummer 11 UFO Broline som blev lite hindrar av 9 Eldorado Lavec som tvekade. Och nu sitter ju faktiskt 4 On Air på leken när upploppsklockan ringer. Och Kantar längst till vänster får runda korvkiosken. Här kommer de. 4 On Air där fram i ledningen. Svanstedt tittar över höger axeln, blir orolig när 9 Eldorado Lavec ställer en avgörande fråga. Ett Kantar avslutar visslan ut i banan. 9 Eldorado Lavec, ett Kantar. Tror ni inte han hinner dit på linjen? Det här, mina damer och herrar, är en kanon. En ny fin fyraåring har visat sig i Shakespeares drama. 2140 meter, vi har börjat. Galopp från start för 2 Carl Hill som är borta. 1 Order by Mail försöker ta ledningen där invändigt, men Bellman Tull nummer 6 är ju en katapult från start och dyker till ledningen, medan Ludwig Colgini därmed är illa ute. Försöker gå ut i banan framför nummer 3 Komlir. Här är det taktik. Och galopp blev det för Order by Mail. Ludwig Colgini hade lite för brått, var lite för slarvig när han tog ut sin häst där. Aj, aj, aj. Syn, en av de bästa hästarna försvann. Här istället är det Komlir, favoriten som glider fram mot ledaren och får överta den positionen.
position som ett par hästar åtråder här. Tempot såklart intressant. När kom Leonor 500 meter där på 1.13. Ja, inte allt för tuff öppning trots allt. Ulle Goop brydde sig inte om den första striden om positionerna, om spetsen, utan väntade till att krutröken hade lagt sig och sen klev han fram utan ansträngning. Ett order by mail, hittade benen, hittade rätt gångart och har glidit fram snett utvändigt om ledaren. Ligger alltså som första häst i andra spår. Var invändigt om sig katapultstartande 6 Bellman Tull som nådde den attraktiva positionen i ryggen på ledaren. Som andra häst i andra spår, bra placerade Norman, nummer 7 Tartar, som trea på innerspår, nummer 9 Sett Bollen. Mycket talar ju nu att för att kungen i årgången så här långt, nummer 3 Komlir, fixar det här. Tempot är en 16. Ja, inte alls speciellt högt tempo just nu, och visst är det så att det är Ulle Goop som styr och ställer nu. Chansen att slå Komlir var väl att få ledningen, och Ludvig Kulini var ute efter den. Nu blev det ombytta positioner och jag tror inte att det var möjligt tuff nog att ta ner Komlir nu. De är på väg hem i årets första treåringslopp för hingstarna. Årets första stora treåringslopp för hingstarna. Attack från kön såg vi från nummer 5 Magni fick ladda i med grön kusk Åke Svanstedt. Det är de ut på den sista långsidan med 3 Komlir i ledningen. Med ett order by mail utanpå ledaren. Ryggledaren 6 Bellman Tull, mellanhästar där 7 Tartar. 5 Magni fick ladda i, kom ingenstans du. Men tempot är ett helt annat nu. Det går väldigt fort just nu. Det är därför det är svårt att avancera. Jag kan tala om för att det gick precis 1.14 första femmeningen på sista varvet, och då är det norrmannen 7 Tartar som anfaller. Samtidigt är det galopp i kund för 5 Magnific Ladej som tar med sig 12 Dylandell. Ole Goop ser ut att sitta på ton just nu när det är 300 meter kvar. 3 Komlir har i ryggen 6 Bellman Tull. Ett order by mail på väg och ge upp ut i banan, försöker ytterligare hästar, men just nu Komlir och ingenting annat på banan, va? Nej då, det är avgjort. Komlir är stark sista biten, han tappar inte det här. På väg mot mål, Ole Goop håller igång sin häst, 820 000 kronor till vinnaren ut i banan, avslutar nummer 11 Simbilosen bra. Men Komlir är kung så här långt, 14 sista varvet. Det där var vattentätt. Vanligt är som har chans till 7-1, lycka till. 4 Big Alex katapult startar. Årgängshästen med amatören Christer Karlsson i sulken tar hand om ledningen från nummer 1 Wilbur Quickalop från start. Kort sådan var det för nummer 11 Melvin Spott. Det är alla som var inne på att favoriten 3 Herr Jägermeister skulle kunna ta emot 4 Big Alex, blev snuvade. Och så sätter man sig till rätta lugnt och fint. Hästen som backas djupt ner i kön nummer 6 Alf Blomb. Ut på den första långsidan då med 4 Big Alex i ledningen och 1 Wilbur Quick utanpå ledaren. Häst som är utanpå ledaren, det är nummer 5 Candlelight, så det är i ryggen då nummer 3 Herr Jägermeister. Ja, det är väl en ganska väntad öppning på detta. Wilbur Quick från innerspåret är snabb och möjligtvis kunde Torbjörn Jansson ha tagit emot Big Alex, men ville ha den här fina ryggen. Nu hoppas Torbjörn som sitter rygg på ledaren att Herr Jägermeister snart ska gå upp och sätta tryck på ledande Big Alex, men Ulle Goop har ju hittat ett fint andra par utvändigt, alltså som andra häst i andra spår för sin storfavorit här. Ja, det beror på hur långsamt hon kör. Min klocka visade på drygt 13 första 500 meterna. Nu tycker jag det går ännu lugnare. Ja, och så fort att någon stöter bakifrån så måste naturligtvis Ulle Goop ut. Han tittar sig ständigt bakåt för att kolla att ingen kommer, utan han är beredd att avancera. 1.16 första varvet, vad säger du om det? Mycket långsamt tempo, och det är ingen, Christer Karlsson som kör ledande nummer 4 Big Alex har visat sig, trots att han är amatör, som en duktig taktiker och inte ett dugg sämre än de professionella körsvännerna, och han gör rätt. 800 meter kvar, 4 Big Alex i ledningen med 1 Wilbur Quick i ryggen på ledaren. Utanpå ledaren 5 Candlelight, så kommer då attacken från 3 Herr Jägermeister, men kommer den för sent. Där invändigt såg ni också nummer 2 Freedom Hyppinge. Galopp är det för nummer 7 Mr. Claude. Ut på långsidan, de är definitivt på väg hem. 3 Herr Jägermeister på väg att runda 5 Candlelight utanpå ledaren, och då handlar de favoriterna när det återstår 500 meter. 4 Big Alex före nummer 3 Herr Jägermeister. Tempot första 500 på sista varvet. 1.12,5. Ja, jag tror det är avgjort. Big Alex har fått det bättre loppet, och jag tycker att Herr Jägermeister redan nu ser lite sliten ut. Jag tror det är kört. Jag tänker på Express Gaxen när jag ser den här hästen. En amatörtränad häst som verkar ha alla kvaliteter som finns för att kliva upp i den absoluta eliten. Här har han sänt loss den gamle brevbäraren, gamle prästen, Christer Karlsson. Bara mod att stå emot i sin ensamhet nu, Big Alex. Det tar emot här. 100 meter kvar. Herr Jägermeister är på väg tillbaka in i handlingen, men han håller undan Big Alex. Visserligen är på lätt stumma ben sista biten, men vinner han i mål där. 1.12 drygt för sista varvet. Ah, han fortsätter att göra det bra, den här killen.